Mina damer och herrar, på den här vinkryssningen i Finland har vi glädjen att presentera vår expert, Bengt Fritjofsson. Kära vänner, hjärtligt välkomna ska ni vara hit till denna vinkryssning där vi ska smaka på några nya vinsorter som faktiskt härstammar från vingårdar där jag själv inte är delägare. Vi ska börja med den här mustiga Delheim Grand Reserve. 1997, Cabernet Sauvignon, Stellenfallen, Ballenbransen, Borussia München, Gladbach, Durfür gegen ohne Nummer 7, 8, 4, 9, 5, 6, 7, 8, 4, 9, 5, 6, 4 miljoner. Den är riktigt fullpackad med rökiga övertoner, med inslag av kära och fjädrar. Den luktar... Ja, den luktar som en nedbrunnen massafabrik. Men är ändå stringent på gränsen till masochistiskt frisk. Eftersmaken. Oh, den rinner ner lätt som sandpapprad taggtråden. Morgon i Lützen. Men jag tycker ändå att den saknar karaktär och påminner mest om en ihålig komplimang från en prostituerad kvinna. Passar bra till fågelfisk. Eller mitt emellan. Så här ser i alla fall flaskan ut. Men för att spara tid så har jag redan druckit upp en flaska och då ser den ut så där. Ja, då har turen kommit till den här lilla gynnaren. Det är en cognac, armagnac, cul-de-sac, sac-chirac. Nummer 118, 118. Den har varit lagrad på ekfat sedan 18 år före Kristus. Så nu är det fan med mig på tiden att vi smakar av den lilla jäveln, eller vad säger ni? Då ska vi först ta och lukta lite grann på den här. Åh, man riktigt känner hur livsandarna vaknar till liv. Tankarna går till svavelgrottorna i Baltikum. Priset för den här facila saken är 27 599 kronor. Men då får man faktiskt en påse på köpet också. Ja. Oh, vilken syra som pockar på uppmärksamhet. Passar bra till vilt, som till exempel chicken McNuggets. Ja, då har turen kommit lite mer rustikare, lite folkligare vätskor menar jag. Nämligen hembränt. Det är med stor stolthet jag ska introducera ett riktigt aspackat fullblod, nämligen Chateau Kumla. Säljes efter överenskommelse vid parkeringsplatsen vid Eurostopp i närheten av Biltema. Enligt säkra källor har den varit lagrad på plastdunk i 3 dagar. Sen var tillverkaren tvungen att snabbt byta adress efter tips om förestående polisrazzia. Nåja, det är inte alla vinsorter som har bra av att lagras för länge. Då ska vi ta och dekantera. Dekantera, som vi alkoholister brukar säga. Vinspecialister brukar säga. Detta vin, som i detta unika fall, förvaras i en blandsklaftlaska. En blandflasklaska. En branskklaftlask. En franskflasklaska. En fraskbrasklask. En butelj, för fan. Av märket Bob. Då ska vi först ta och lukta lite grann på den här. Åh, fy fan! Finkel och kol slår emot den som en brakskit från en medelålders man med gastrit. Nåja, vad brukar man säga? Man ska inte döda hunden efter maten, eller vad fan man säger. Åh, fy helvete! Öven släckte ljuset. Åh fy, det var det vidrigaste jag druckit sen jag provade på att blanda angostura och béarnaise. Nåja, det är ett mycket prisvärt alternativ. Man får 15 liter för 2 kronor. Ja, vad fan, man vänjer sig. Passar bra till kraftiga kötträtter som falukorv och whiskas. Risken finns att man kan få hallucinationer.
Men det är fullt normalt om man har en grön liten bäver till vänster om sig. Trevligt att så många i publiken är nakna ikväll också, tycker jag. Då ska vi bara runda av med att säga att tänk på att alltid dricka alkohol med Lotta. Eller vad fan, med Motta. Och att aldrig blanda. Skål och tack på er, hej!